Jaha, eller flight mode. Nej. Sara har inget flight mode. Nej, men... Eller så får man antingen ta batteriet ur. Eller så ringer den. Då måste man först sprätta ur den ur jacken, den är insidig. Kan inte du spela upp den där Hello Motoring-signalen bara? Ja, men då, ring mig då. Nej, men... Nej, enda sättet. Det enda sättet. Ja, men du kan ju spela upp ringsignalen. Där du väljer ringsignalen. Men det har jag aldrig hittat. Du har aldrig bytt signal. Nej. Du har kört den som var fabriks. Ja, jag hittade inte ens en gång inställningar. Mm. Var ska de vara? Ljudinspelning. Men du har ju en smartphone. Nej, en smartphone, Sara! En halv smart. Shit, det är ju en smartphone. Okej, okay, då ska smart jag då. Smart by accident. Ja, ah, men den är ganska... Fresigt. Hjärtligt och varmt välkommen till Vela Skaris, en podcast som görs i samarbete med produktionsbolaget Munk. Det funkar så här, vi har en timer som står och rullar. När den är slut och går ett larm, då är samtalet över. Ja. Sen, då får liksom ingenting ske. Nej. Svara, inget fett ljud. Jakarna på det gör Erik Ekstrand idag. Ja. Det är Sara Young. Ja. Och det är undertecknad, det vill säga Jörgen Lötgård. Jag kommer inte underteckna den här podden i efterhand. Jag ska berätta sist jag såg Fredrik Sander. Ja. Jag var ute och red på Djurgården och plötsligt så ser jag en väldigt suspekt figur. Är ute och promenerar. Bara det är suspekt. Ja, promenerar raskt. Förmodligen har han mördat någon på väg från eller till en mordplats. Såg precis ut som någon. Och sen bara, men det är ju Fredrik Sander. Såg precis ut som någon. Men så var det bara Fredrik Sander. Okay. Nej, det var ingen. Det var Fredrik Sander. Det såg ut som en människa, men det var Fredrik Sander. Men du, sen, vad var det som var mystiskt då? Var han själv? Ja, självklart. Mm. Nej, det var inte så mystiskt, men sen så följde vi sällskap, körde vi sällskap ganska lång promenad mot Rosenhill och Skansen. Du är på häst och han till fots. Precis. Men du är bil och han till fots. Du är bara... Han springandes efter bilen i koppel. Fast hans arm i han går ju ungefär lika snabbt som en häst. Ja, men vi höll ett bra tempo. Men det som var spännande var att när vi skildes åt och jag vänder tillbaka mot stallet, då börjar vargarna yla. Skansen. Nej. Jo, och det var lite så fullmåne och mörkret hade lagt sig. Hörde att han rasslade in busket. På riktigt kan du väl ändå... Och hästen fick panik. Den fick panik. Fick den det? Ja, riktig panik. Vadå, den reagerar på varje ljud? Extremt mycket. Den reagerar mycket på allt. Och så var det ganska mörkt också, så den satt jag över galopp och jag såg ingenting för att det var rätt mörkt. Så vi bara, du vet, det kändes som rid i natt, Silas. Ja. Och bara från vargarna, allt jag kan. Och jag vågade liksom inte hålla för mycket hästen heller, för då kanske den skulle börja liksom... Jag skulle aldrig ha vågat ta en häst. Jag skulle inte ha hållit i den överhuvudtaget. Oavsett vargar eller någonting. Så backa av bara upp med händerna. Ja, men det var spännande. Jag har aldrig hört vargar i det där. Nej, faktiskt. Inte. Och det kan ha varit, precis, det var ju fullmåne och jag såg inte Fredrik. Nej. Så det kan ju mycket väl ha varit. Ja, av oss är han ju den som är mest trolig. Att vara en sån dubbelnatur... Hamnskiftare. Ja. Hamn. Han vet hamnskiftare också. Shapeshifter har man hört talas om, men hamn... Ja, det är svenska för hamnskiftare. Skepnadsbytare. Är det bara att man byter hamn? Ja, man byter hamn. Kan det vara något gotländskt uttryck? Det är ju också en bok av John Ajvide Lindqvist. En av hans dåliga, tycker hamnskåre, jag. Hamnskåre, tänker du på? Eller hamn... Nej då, hamnarbetare, tänker du på? Hamnskiftare, en sån som så här, jobbar i hamnen. Ja, precis. Ja. En hamnskåre. Vad heter den? Men shapeshifter är ju... Jarden, har ni läst den? Ni har väl sett True Blood? Där står det på texten shapeshifter, du säger med hamn. Ja, men alltså de kan översätta hur som helst. Är det samma sak som när du det var inte lagligt, skenfrukt-diskussionen? Ja, vi har ju tidigare berört det och vi har ju varit tvungna, Erik och jag, att umgås i flera minuter innan du kom här, Sara. Och då var vi inne på allt vi har gjort fel i podden. Ja, det var en väldigt konstig spänd stämning när jag och Jörgen väntade på dig, Sara. Eftersom Jörgen frågar, har du sett klippet alltså från Partaj då där han är med? Mm. Där han ska vara med. Och, har du inte sett det? Då sa att jag vet inte, kanske jag sett det, sa då uppstod en stämning så här, vi ska upp varsin öl och sätta oss och snacka lite. Så då höll jag suger lite på den här karamellen. Antingen, det är fortfarande inte sagt. Jörgen pendlar just nu mellan så här, gud vad skönt att han har sett det, att det är över, vi har glidit förbi det här, och att så här, fan han har inte sett det. Han kan när som helst bli arg. Jag vet ju att du har sett en bild, en freeze frame från TV-rutan som Någon var fin nog att lägga upp i vår Facebook-grupp, som jag tycker att om man lyssnar på jävla det här ska man gå med där. Jävla dålig skjorta du hade i den där freeze framen. Ja, skjorten tar jag ingen ansvar för.
Jättedålig skjorta. Det är inte hela masken. Någon utan... sorts grå skjorta, tråkig. Men du har ju lite sån där märklig. Nej, det var inte så grå. Den var lite du, så här siden. Så här, från silky. Min medverkan i Torsk på tuben. Mm. Det som mest hyllade härliga med den, det är att hemsidan hawaiiskjortor.se eller någonting, en blogg, tog upp med det faktum att jag hade en hawaiiskjorta. Ja. De skrev att jag var dålig, programmet var dåligt, men att jag hade en härlig hawaiiskjorta på mig. Men det är kul med nischade bloggar. Ja, då kan ni hitta något positivt i allt. Liksom. Ja. Men vad är din inställning till Torsk på tuben då? Alltså, min inställning? Ja, alltså hur känner du inför det Easy programmet? Money. Ja. Men alltså, jag pratade ju med Mackan om hans medverkan och då sa han att efter första programmet hade ni bara sagt, vad fan hände? Mm-hmm. Och inget annat. Mm. Var du med då också? Han bara fattade inte vad som hände. Men är det så konstigt då vad som hände? Alltså det är väl ganska... Nej, men, eller det är väl inte jättehögt tempo hände? I studion? Så, eller? Om det är något tempo i studion? Ja. Nej. Saras barn står utanför den som plötsligt sitter med skräckfilmsbarn. Jag känner hur ni bägge två bara gled bort från mig. Jag känner, nu tappar er. Ja, men glasdörr in i studion, dubbla glasdörr. Man ser barnen på andra sidan. Är det sant? Klädda i så här, kläder från ett annat sekel är de. Och sen så är de väldigt bleka. Väldigt bleka. Och så rör de så här ryckigt i ansiktet som att det är en gammal film. Det är munkspökena. Svänger med håret. Väldigt obehagligt. De är på väg innan. Åh shit, vad läskiga de är. Fått bröd och smör, det är väl egentligen... Åh, oh, den lilla är väldigt läskig. Hon är ju, har ju inte... Jag tror de hör dig. Hon har ju inte... Ja, det gör de ju såklart genom kontrollrummet. Hej, hör ni oss? Ja, vinka så vinka. Trevliga barn. Lysande poddmaterial. Det här såklart. Ni vet, det där gav ju ett sår i själen på den där. Det är perfekt att pappa ska vara borta nu. Vet de om det, Sara? Nej, jag berättar det. Jag berättar det ikväll när han åker. Jag tar det imorgon. Ja, det. Kommer det snart? Förresten. Efter en vecka. Vad är pappa då? Då kommer det. Efter beskedet. 4 veckor. Vad är pappa? Oh. Morsan och farsan håller på att flytta och städa ur huset. Då hittar man en sån här kassettband som man skickade förut. Mina föräldrar är ju lärare. De var borta på kurs i några veckor ibland och sådär. Mm. Och då skickade man kassettband man spelade in. Där man sjöng lite och sa så här, hej. Och så här. Ja, bandbrev. Liksom. Ja, bandbrev. Mm. Jävla mysigt alltså. Ja, det är det. Jag mysigt hade också så här bandbrevskompisar. Man, så här kusiner man inte kände överhuvudtaget. Man skickade band till varandra när man pratade lite och spelade musik. Ja. Jättekonstigt. Mysigt ju. Mysigt, jättemysigt. Ja. Töntigt, sa vi i Malmö. Ja, det sa i Zlatanland var det töntigt. Men jag satte klacken med en kassett och bara, töntigt. Det måste vara jävligt gött för Skåne med Zlatan. Ja. Han är liksom, det är så tufft. Symboliserar allt vi står för. Ja, det är inte bara dreads, hash och gängkriminalitet längre. Utan det är också, det finns också en asfaltblom, eller en sån här maskros asfaltblomma som tränger upp genom det hårda och är en jävla supermänniska. Det måste vara skönt för Skåne. Och förut har det väl stått mycket för så här bonnighet. Mot en gås och rasism. Ja, man tömma blod på djur. Tumma på sanningen. Djur på blod och tumma på sanningen. Rasismen har vi fortfarande kvar. Den sätter man fortfarande högst. Det kan inte ens Zlatan rubba på. Nej. Nu är det ett barn som försöker. Kom in ni, kom in. Är det dörren stängd? Du får ta i. Ska jag öppna? Ja, öppna. Men alltså, du, gå inte, vänd inte ryggen mot dem. Upp med vitlöksflätan, Sara. Och nu har Sara hållit krucifix. Jörgen har en vitlöksfläta. Själv har jag en hink med kristet blod som jag häller ut här på golvet nu. Det är något fel. Det är som trolljägaren. Ja, just det. Hej, hej! Har ni inte klart smörgåsarna? Vad trött du ser ut. Vill du inte måla? Hon satt och varmrökte en cigg här uppe förut. Det är nog det. Ja, Nikokicken håller på att släppa. Kommer så långt efter det där när man varmröker. Men du, vi har ju inte berört det, Erik. Vi sitter ju faktiskt och dricker lite öl vid dagens inspelning. Ja. Och detta med anledning av... På grund av att du har blivit en person som kräver anledningar för att ta en öl i onödan. Är det så? På, jo, men det är det väl lite. Eller? Nej, någonstans känner jag så här att... Jag har kanske bara hamnat i de situationer där jag säger såhär, öl va Erik? Och så säger du, nej du. Nej, men det handlar om... Aldrig på en torsdag. Nej. You can go your own way, den låten. Lite så har jag börjat leva mitt liv nu. Okay. Att det går inte att lita på någon längre, insett. Nej. Till exempel, på torsdag skulle vi ha gått ut och ölat. Ja. Ställdes in igår kväll. Det är ju... Så jag kan liksom inte lita på någon längre. Jag var inte bjuden alls. Nej, det var du inte. Nej. Var du inte? Jo, det var du. Var jag? Jo, det tror jag. Var du inte med på den Facebook-tråden? Nej. Ja, du har varit bjuden 10 gånger och inte kommit. Det kan ha något med den saken att göra. Det är vårt sätt att umgås par emellan och ge det ett namn som att det är en grupp och inte alls en. Ja, man vill ju gärna få i sig några öl innan man börjar ringla med bilnycklarna, så att säga. Ja, exakt. Ja. Men det som krävdes då idag, det var ju din födelsedag. Jo,
Just det. Ja. Idag. Hipp, hurra, hurra. Tack. Vi gratulerar. Tack så hemskt mycket. Vi, då menar jag, alla 1300 medlemmar i gruppen. Ja. Och alla nu mycket, vi vill ha grattis till Erik på gruppen såklart. Nej, jag tänkte så här, vi kanske bara ska ha en liksom en presentinskickning, så kan nästa podd bli en stor presentöppning där jag bara sitter i ett hörn med papper runt fötterna. Ja, hemelektronik bara dinglande och glittrande till höger och vänster. Men din mest framstående pelargonia som står och blommar bakom, så alla tar kort vid presentbordet så här. Vid pelargonia. Ja. För 20 kronor. Det är som en sån här Comic-Con. Att man får ta kort med sin favorit. Och så signar du bara. Tror du det finns sånt för blommor? Blom-Comic-Con. Ja, så man får ta kort med någons Blom-Con. Blomma. Ja, vad finns det för kända blommor i världen? Nej, men det finns ju hemliga blommor. Ja. Som är väldigt ovanliga. Vilken tänker du på? Är det lite distraherad här med barnen? Jag tycker det funkar ganska bra ändå. Jag tycker det känns som det här programmet, danska programmet om en bonde. Han är riktig surdegsbonde. Ja, som han menar sig. Han är inte en riktig bonde. En riktig dansk bonde. Nej, han är därför jag sa surdegsbonde. Han känns som han är mer sugen på pulled pork. Han är tjock och använder konstgödsel och har miljoner grisar instända i betonglador. Och de jämför du med mina barn. Ja. Han är mer sugen på pulled pork än vägen dit. Vem? Han bonde. Han vill mer... Han vill han mer bränna av pork. Jo, det gör. Nej. Jo, han vill ha det riktiga, det äkta så här. Nej, det är amerikanskt med pulled pork. Han vill ha något så här. Ja, där ska vi lägga en stenflisa. Man bara, stenflisa ja, en stenflisa som har blivit varm. Ja. Ska vi äta han elda en sten i åker. Oh, det gjorde farfar när jag var liten. Jag bodde ju tre generationer. Ja, med eld. Man, så här, en stor sten i åker. Då eldar man bort den. Först, jag tror först sprängde de ju bort dem så med dynamit. Men sen så var det lite så här, men vi kan nog ta dem med eld. Ja, det är universal. Hela fältet i lågor. Bredvid svintot och den kemiska bensinen. De andra två universallösningarna under diskbänken låg en tändsticksask. Det fanns så himla mycket stubintråd och tändhattar och sånt i min barndom. Och AK4 och sånt. Hemvärnet var allstädes närmare. Älskar hemvärnsgubbar. Ja. Det uttrycket har ju försvunnit. Ja faktiskt. Det var är de någonstans nu? De har väl avvecklat? De får inte ha vital del i frysen. Längre, så att säga, nej, alltid slutstycke bredvid sen på sig bullar. Exakt. Vad fan är det här? Slutstycket. Nej, men då skulle det elda sten. Och, är det för att det är kalksten då? Så att kalksten spricker om den... Av hög värme, ja. Eller sprutar de vatten på? Alltså, tanken var att du elda och sen hälla vatten på. Så att den typ krackelerar liksom. Ja. Så man kan bryta loss den. Den var rätt stor, minns jag. Och barnen var ju välkomna att vara med. Man sprang runt på åkern liksom och plockade småsten. Som midsommarafton liksom. Och så smalde till. Plocka småsten och la på elden. Ja. Och som eldar ju med sten på den tiden. Man hade inte råd med trä. Sten på den tiden, det var inte hårt. Nej. Det var ett levande material. Växte ju, hade löv och skit. Ja, visst. Så small det till. I väg flög danske bondens favoriträtt. En stenflis som flög iväg rätt ut i åken. Ja. Jag sprang dit för att plocka upp den. Ja. Och det här är, man har fortfarande det här minnet av vuxnes panik när man ska göra något kul. Ja. Springa mot en brinnande el. Förlåt, Silla. Du gjorde inget fel, det var jag som gjorde fel. Och tog, som jag minns det, tog jag också tag i stenen. Ja. Och brände mig ju fruktansvärt. Men det kan också vara helt vilken fel. Härlig historia. Påminner lite grann om min solsken första mopedtur. Ja, eller med brinnande stenar. Nej, jag körde moped och så ramlade ljuddämparen av, och så åkte jag tillbaka fort och plockade upp den med handen. Mm. Den är väldigt varm. Mm. Så att, då brände jag in ett litet mönster. För det var men har du kvar det mönstret? Nej, det har jag inte. En syndaplogga. Har du kvar ditt mönster? Nej, det är därför jag tror att jag kanske är ett konstruerat minne att jag tog sten. Ja. Men farsan... Kan det vara att du inte har några fingeravtryck längre? Jag har inga fingrar på vänster hand. Jag får säga ingenting. Herregud, det ser jag nu det. Jag tyckte handskarna har fladdrat ogenerat i vinden. Ja, där fick jag aldrig spela målvakt i Dalem IF. Handskarna var tomma. Ja. Vad har du kunnat hålla på med Mickey för sport? Mouse händer. Egentligen. Ja, det är väl det här med pingis. Fick pingis. Nej, det har ju inte funkat. Men farsan, ni vet han som har pingis. Faster, harder, scooter-tatueringen i svanken. Din farsa? Ja. Ja. Han... Det är så ni identifierar han inom familjen. Ja, ni vet exakt. Han. Så. Ja. Det är så mycket karar. Det har varit ett spring kan man säga. Ja. Det är därför min födelsedag också är lite omtvistad och hysch-hyschad i familjen. Det är ju inte riktigt kosher om man säger så. Utan... Nej, och alla var förbryllade när du föddes utan svanktatuering. Ja, jag har aldrig fått presenter utan det bara viskas. Morsan har varit så här, kolla saldot.
Och så får jag gå till bankomaten och kolla. Ja, det har dykt upp 300 kronor extra. Ja. Så att det är så vi har firat helt enkelt. Farsan har gått runt och varit sur. Och du mamma har viskat, har kolla saldrot. Dansa omkring med ett vilt prasslande kontot. Ja. Nej, men han, pappa, de var grillade vid vattnet på Öland. Mm. Och så, på den tiden, alltså förr. Ja. När man hade korta jeanskort. Det var sand brännbart. Så det var bara att tända elden. Nej, inte på Öland. Okej. Nej, men man fick elda direkt på marken på de här hällarna som nu är naturskyddsområde och allting sådär. Ja. Och då hällde de vatten på det när de skulle gå hem och då sprack ju något åt helsike. Ja, då flög sådana där flisor in i knät på honom. Aj. Och de är varma. De går ju som en smörkniv. Som piercing. Liksom. Ja, som en piercing. Och så kan man prova det här med att värma upp en smörkniv och sticka ner den i ett smörpaket. Ja, eller sätter i badkaret med fullt med kullersten knutna och stora. Och så gasbrännare bara. Just det, och värma upp stenarna. Och så, mellan låren bara. Ja, och så, ja, och så akta så att det inte bränner det. Får jag säga på gasolbrännaren. För det kommer så hända det brännandet. Ja, ta igen en tång och håll stenarna. Tång hålla 100 stenar i. Ja. Nej, det går inte. Nej, det går inte. En kasse, en säck med sten kan man ha. En hypotetisk sten. Bild. Jag målar upp en hypotetisk sten. Så bara, den bästa stenen där. Den hypotetiska. Jag häll lite flytande kväve i ansiktet på er själva bara, innan ni går lägre. Fattar ni känslan? Får bevara så ni slipper se så jävla fula ut när man vaknar. Jädra ful man har blivit gammal nu. Man är så ful när man vaknar. Så ful som man blir rädd. Ja. Mm. Ja, det har jag aldrig varit med om. Nej, men det beror på vad man går och lägger sig med också. För förutsättningar. Ja. Man har vant sig med den här bilolyckan till utseende. Men, hos andra Adonis-liknande karar här i studion. Ja. Jag tycker att det känns som att ansiktet liksom sitter kvar i kudden lite grann ibland när man vaknar. Är det inte kudden som sitter kvar i ansiktet? Ja, det där är ju en klassisk alltså det är huvudbry. Ja, är det just det. Vad kom Siddhartha först? Gautama som skriver kudde det? Kudde eller väckigt ansikte? Ja, så är det Siddhartha som har skrivit. Jag har förstått att era flickvänner försöker trycka fast kudden i ansiktet. Ja, man ser så gammal ut när en tjej har stått på knä på ens buk hela natten med kudden tryckt mot ansiktet. Exakt, jag vaknar ofta med en känsla att jag precis ska dö. Och sen så har jag så här kuddmärken i ansiktet. Jag har aldrig fått ut det. Jättekonstigt, och en tjej är så här helt svettig bredvid med så här krampande knytnävar. Nej, jag har inte gjort något. Ja, man bara, nej, inte jag heller. Det är lugnt. Nej, inte jag heller. Nej, det är men jag har väldigt huvudvärk, syrebrist tror jag. Ja. Men hur gick det med pappas knä? Det. Jo, det sitter kvar stenar i det tror jag. Ja. Mm. Som alltså, små spetsar inne i knäskålen. Ja, det låter som en tombola när han joggar alltså. Det är som en maracas när han försöker knäa någon i ansiktet. Så han jobbade förut som yrkesmördare alltså, pappa, eller indrivare och knä innan den här stenen. Ja, och knä folk i ansiktet med, i mörkret alltså. Men nu hörs. Det hörs. Ja. Nu hörs han kommer genom gränden i Fredrikssander smyga över Djurgården. Och så han har såna här hoppstylta färdas han med. Enda mördare som inte lämnar några fotspår. Nej, för det låter ju ingenting. Den här knirrande jävla hoppstilten. Den var smort till max. Alltså. Alltså den förvarade sin hink med tran. Och där vet den som tog något tran ur den. Alltså man var där med sked. Han satte linje på tranhinken. Så han såg exakt om han hade tagit något tran. Men det var ju tejp. Gick och flytt ner den där. Jag vet hur du har missbrukat tran genom åren. Ja alltså. Oh, gud. Rapa tran än idag. Ramla i trandunken som liten. Får aldrig mer smaka. Allt som serveras och dunk. Mm. Som det är gott. Är sprit. Ja, är ju gott. Ja. Ja. Nej, men det har en lotion. Bra förutsättning att bli en klassiker. A lotion dunk. Ja. Det känns lyxigt. Vet du, lönnsirap i så här 4 gallons dunk. Gott. Ja. Ja, jag tar bara ett exempel nu på någonting som är gott som finns i dunk. Men om du var tvungen att välja en förpackning. Och du tar en förpackning. Mm. Det är ett lotteri det här alltså. Mm. Du vet som man brukar säga så, om du bara fick äta en enda rätt i resten av ditt liv. Mm, just det. Då får du vända en enda förpackning. Som allt du ska äta. Nej, inte till allt. Utan det du ska äta i fortsättningen. Det kommer komma ur en sorts förpackning. Så om du säger dunk. Ja. Big pack. Då åker alla dunkar hela världen fram på såna här Matrix-hyllor. Som när de ska välja vapen i den här Matrix-scenen. Ja. Vad sjukt är det med vitlokal. Och då är det ju mycket. Det kommer vara olja och det kommer vara gifter. Men det kommer också vara äggvita på dunk. Och hembränt och sånt där också. Sånt där gott. Kokta ägg som man bara. Man får skaka ur dem ur dunken. Slå lite på dunkens sida. Skjuter ägg. Som en... Men torka fast mot insidan. Det är ju som en dålig förkylning alltihop. Men vad heter det? Ja. Förkyld. Men ska man dra då med ägg? Förpackningstombolan får man dra i då eller får man välja själv?
Är det din pappa som du kommer? Får välja. Du får välja. Ni två ska nu välja en förpackning. Ja, men tub är väl. Men tub. Ja visst, du kan få kaviar. Du kan dra jackpotten kaviar. Ja. Eller majonnäs, äkta majonnäs. Du kan också dra ni... du ska sen dra från hyllan och så det är en produkt som du ska äta resten av ditt liv. Ja, alltså, vad, på vilket sätt kan du minimera risken att du måste äta något hemskt? Ja. Du kan ju ta korg och kan man tänka så här, ja men det där kan vara en härliga perischer och ja, picknickmat. Men okay, det kan ju också vara ved. Ja. Det är en korg. Jaha, det kommer, eller garn, en stickningskorg. Ja men tub, då vill man väl inte få tandkräm eller någonting. Silikon eller någon jävla smörjfett eller någonting. Nej. Nej, det är svårt. Tomatpuré har jag svårt att använda i min vardag. Skal är ju ganska bra. Ja. Att äta ett skal. Nej men förpackningen är ett skal. Kan man taco? Ja, då har man ju för jädra stort. Ja. Det kommer ju typ vara rädisa eller något sånt där skit man får. Kommer det skal? Skala väl eller nej? Nej. Nej, nej. Nej, det gör man inte. Nej, nej. Jo, jag skalar. Jag kokar rädisor till skalet öppnas. Eller sluts. Just det. Hur är det man gör? Tills nej, blasten nej, sluts runt rädisan. Jag säger tetrapack. Tetrapack. Mm. Ja, en trekant då, den klassiska tetran. Nej, den avlånga. Ett brickpack. Ett vanligt mjölkpaket, ja, kort och rätt. Ja, sånt har du. Det känns det ändå så. Men oh, det är inte så mycket bra. Det är ganska smart. Ja, det kan vara juice, det kan vara mjölk. Men vad kan det vara som är obehagligt? Vet du vad som finns i tetrapack? Nej. Luftgevärsammunition finns i tetrapack. Ja, som jag otur. Det kan det vara. Kuler om man dricker. Dricker paketet du, ja, jag ska ändå ta något. Kopparpellet. Tre som mjölkpaket och så blir det ändå blyre. Ja. Ja, det är trist. Ja, ja. Men då, vi kan väl uppmana lyssnarna kanske att välja ett foolproof, garanterat vattentätt förpackningsalternativ. Mm. Om man nu hamnar i den situationen. Där så du alltså inte kan få något dåligt från Matrix-hyllan. Exakt. Skriv i Facebookgruppen, heter Vela Skaris. I vakuum, är något vakuum? Vakuum är ingen förpackning per se. En vakuumförpackning? Jo, men plastförpackning. Då kan du få äta typ operationsinstrument. Ja. Oj, du fick äta... Dra skalpellen nu. Skalpeller i resten av livet. Ah, svårtuggat. Men nu... Alltså, om det är någon som undrar så av lyssnarna så sitter jag här med två barn i knät. Mm. Ja, är, lite är jag tung, tycker du? Födelsedagsbarnet. Får jag bara fråga en sak? Mm. Ja, det är barn här inne i lokalen. Ja, mm, det är bra att du säger det. Ja. Har ni sett reklamen för TiVo? Ja. Kom hem, lansera den gamla amerikanska uppfinningen. Ja, en box man ska hemma koppla till tvn så att man kan spela in sina favoritprogram. Aha, som var poppis i USA 2001, typ. Gör man inte det direkt på sin smart... Man filmar ju av tv. Ja. Med mobilkamera. VHS-kamera och filma, så kan man spola sig genom hela tv-kvällen. Ja. Det är ju smidigast, eller ha en tv på varje kanal och filma alla. Men, om man inte har tid med det, kalkera av tvn med ett smörpapper. Då ska man då ha TiVo-boxen. Har du sett den reklamen? Ja. Då är det den här, vad är det för band som gör... Det finns en annan sida... Svenska Björnstam. Ja. Och så är det... Jag kan inte känna känslor, kom en speaker. Ja. Jag kan inte ha vinden i håret. Just det. Men jag kan banda dina program och se till att... och den är helt så här filtrerad, låter som en... Här, har tvn gått sönder? Det är typ den första produkt... Är det här Lomotor-rösten som pratar? Ja, men nästan. Men det är alltså... Bra. Synd om en robot typ. Mm. Så det är den första produkt man ska köpa för att man tycker synd om själva produkten. Nej. Det är typ ett helt nytt grepp. Vad roligt att du tar upp det, för jag tänkte nu blir spanarna här, känns det som. Men det finns ett annat exempel på en Volvo, är det väl? Att man ska skaffa Volvo-kort åt sin Volvo för den är värd det. Och så är den i situationer där den är gyttig, den är ensam, den får en smäll på käften och larmet går. Och den är det det som är nya trenden, att det är synd om alla produkter? Det är synd om produkterna, så att vi ska förbarma oss över produkterna. Man vill ju att det typ så här, McDonald's ska börja med det. Kolla på den här äckliga jävla hamburgaren. Sorry, så trasig. Lego, det är så något äckligt. Jag har varit psykologen och mår mentalt dåligt. Och då är det kontakt med sin familj. Ja. Han ligger på vänt i rumsbordet utanför psykologen. Pomfrittet har ju slut. Ja. Pomfritten drar i början av filmen. Ja. Min dotter vill säga någonting nu. Ja. Du får säga det här inne. Det var det jag hade tänkt säga. Det lät som en geting. Det lät som en geting. Ska du berätta, gumman? Vad ska du säga? Nej, hon blir blyg. Ska du prata julbord nu igen? Ja. Det är för tidigt, har jag sagt. Det kommer. Du får hålla ut lite. Ska du inte berätta, gumman? Nej, det var lite... Jag ska berätta. Det är att min har tappat en tand. Nej, vilken är det? Är det sant? Wow.
Oj, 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 den där tanden som är så viktig. Jaha. Vad ska du ha där istället? Kommer en ny? Kommer det? Nej, guld. Jag kan inte lita på det. Det kan du ha sugrör och vad som helst ju. Cigarett. Perfekt. Ja. Det är synd att man tappar tänder så tidigt, tycker jag. Ja, alltså jag skulle vilja lansera nu den tredje uppsättningen tänder. Det finns folk som har. Jo, men de får man ju skaffa själv. Nej, som har som ligger i magasin uppe i... Ja, men det gör ju de andra tänderna. Pumphagels. När du har mjölktänderna ligger de andra klara ovanför. Precis. Så åker de ner när mjölktänderna ramlar ur. Och sen finns det de som har tre. Du har en tand på gång där, Mini. Ja. Komma igen med när som helst. Men det finns också de som inte har det. Mackarna, det är väldigt få... Johan har ju 4 mjölktänder kvar. Ja, jo. Vad du vet. Har du det? Johan. Jaha. Vilken chock att Johan har mjölktänder kvar. Jasså. Jasså, det var han kan väl dyka upp här när som helst. Ja, jag det kan han visa här. Sina mjölktänder. Alla. Han står utanför och visar mjölktänderna. Kan vi få knacka på mjölktänderna med en penna, tror du, så det hörs ut till våra lyssnare också. Det ramlar de av? Det finns inga rötter kvar alls. Nej. Men får jag bara, om det här med TiVo. Ja. Mm. Det måste ju vara att kom hem som jag har en beef med. Mm. Pågående beef. Jag tänkte på det där. Att... De snor kanaler av mig nu också. Nej. Du vet, om man bläddrar igenom utbudet så är det så här, nu är den borta. Men tror du att du har varit för jobbig då, eller? Nej, men de, alltså grejen är med de där, alltså samma med telekomoperatörer. Ja. De byter ju liksom dealar hela tiden. Det stora paketet, Excel-paketet, familjepaketet, sommarpaketet. Ja. Och helt plötsligt ska uppgradera, har ju ens paket omvandlats till någonting. Ja. När man köper innehåller det här och det här och det här. Och sen är det så här, ja, så har du... Gladpackpaketet. Om jag ringer dem nu, sitter i telefonkö 7 timmar till come hen. Ja. Då kommer det vara så här, har du, ja du har det svara där. Svara de där glada tjejerna då. Ja, Judit och Judit. Ja, verkligen. Oerhört glada. Det brukar vara trevliga människor. Det sist, det har jag berättat när de sa att varför ska jag ha KVM? Då sa de, jag vet inte faktiskt. Nej, det är ärligt. Ja, för jag sa så här, då är det bättre att köpa en Apple TV. Ja, det är det faktiskt. Vad trött. Ja, men härligt ändå också. Ja, ärligt av dem. Ja, jättebra. Men ditt paket då, har det blivit en mail channel mot din vilja? Nej. Det har blivit Uffe Brunbergs våta dröm. Nej, verkligen inte. Nej. Alla sådana där kanaler har försvunnit. Har inte tagit bort sexan? Nej, sexan har jag kvar. Ja, men det finns ju inget att se på den. Jag har inte gjort ett program på skit länge. Nej, just det. Nej. När kommer det nytt från dig? Från mig? Ja. I vår. I vår. Ja, i vår. Se fram emot. Följ podcasten Villa Skaris såklart. Och ni vill se Erik innan dess kan ni gå in på Partaj. Ja, exakt. Just det. För länge sedan. Vad heter det? Jo, men det är enda sättet för att komma hem. Förlåt, bara kort. Ja. Att sälja någonting överhuvudtaget längre. Man ska tycka synd om dem. Ja. Vi vet att vi är så jävla sopiga. Men snälla, ser du inte att det är synd om TiVo-boxen? Mm. Ja. Jag kan inte känna vinden i håren i den här boxen. Nej, det var chock. Vi måste köpa det. Fan sant. Ja. Det är det sista kortet man drar. Ja. Vad fan schysst då? Ja, exakt. Om man säljer jultidningar. Men de här är jättebra. De är billiga. Det är lätt att få dem hem. Ja. Nej. Ja, men snälla då. Ja. Okay. Ja, då kan det gå. Ja, exakt. Det sista man... Jag sålde ju BBF-prylar. Panda-prylar. Det tjänar man ju mycket pengar på. Ja, det var jävla lukrativt ändå. Det var handdukar och det var lite mer såhär... Världsnaturfonden med den här panda-symbolen. Slit och släng grejer som folk behöver liksom. Ja, men jag har VVF-necessär som någon sålde till mig. Haft sedan jag var 12. Samma necessär. Fräsch. Mm. Ja. Använder ju inte renlighetsprodukter så mycket. Så den har... Men om du väljer förpackningen necessär så kan du få till maträtten. Den har ju susat jorden runt oöppnad den där jäken. Så att om jag säljer någon gång så kan ni stå där. Ja, det är väldigt få saker. Berest men osliten invändigt. Vad tror du har för andrahandsvärde på den? Är det... Ja, det är lågt. Men vad kan, det ligger några topps i den som har lösts upp. Fan, vad fort men det kanske ändå är du som har använt dem en gång i tiden. Topsen, ja, jag vet inte. De är så gamla så att man vet inte om de använder eller inte. No. Ja, det var rätt sjukt. Jag använde det när jag var ung. Jag återkommer mycket till min ungdom idag. Ja. Alldeles för liten. Och byggde... Man hade hjärtfel. Nej, ärtrör. Vad det när man hade ärtrör. Det klassiska. Fick du bygga av tops? Nej, då fick jag bygga en... Ditt hjärta. En hjärtstartare av tops. Koppar som jag hittade på ett fält där farfar hade eld i flera timmar. Dök upp kopparsladdar som han hade eld av. Han eldade väl på sten tills det började rinna ut koppar och skit. Ja. Råvaruförädlare som man var, lite på hobbybasis. Som, Nej, men det som hände var att man byggde ärtrör, eller man tog de här rören ur galgar, så här plaskade, och så sköt man på tjurarnas pungar med ärtor. Gör inte det, tycker jag, för det är taskigt. Alltså. Det var inte bara det. Men man hade ärtrör, och sen bara, fan, man borde kunna göra egna blåsrör. Man hade kanske sett någon naturdokumentär om något härligt. Naturfolk. Ja, eller Rambo eller något. Nej, det tror jag såg långt senare. Ja. Och då kom jag på, helt av eget recept, att bygga pilar av tops som man klippte av. Satte lim på själva bomullen så den blev hård. Ja.
Och så stack jag i symaskinsnålar i, smart. Och limma fast i så här. Och tänkte så här, ja, det här kommer inte funka, för det, jag har ingen balans. Vad sa tjurens pung då? Nej, aldrig på levande var det så här. Jag var väldigt nära att testa foten på mig själv, bara för att se faktiskt vad den hade för genom, oh, Gud. Genom farts potential. Så att, men byggde ni... Men det var sjuka var att det var perfekt balans på dem. Alltså jag minns, jag stod i mitt pojkrum, sköt mot väggen så här, det här kommer aldrig funka. Den bara... satte sig som en... Kan säga att barnen aldrig varit så tysta förut och med tefotsögon lyssnar exakt hur man gjorde detta. Exakt. Ja, men det är ju inget farligt så länge man skjuter åt rätt håll. Vi byggde ju... Borde göra som pilbågar av de där stenbitarna. De varma stenbitarna på fältet. Precis. Vi byggde ju av så här toarullar och ballonger som man sköt rönnbär med. Ja. Ärtsnärta kallas det för. Just det. Typ slangbälla fast i en... Ja, en ballong stenbitar. Som man tejpar på bara, och sen så hade man ett toarulle och så sköt man rönnbär. Folk, det gör så fruktansvärt ont alltså. Och sen så kom vi på att man tar en kondom och en hushållsrulle. Ja. Eller ett Pringlesrör. Då kan vi få iväg lite allt möjligt i det där. Att det manliga preventivmedlet där som man kanske använder försiktiga ord här. Men sen lär ut en massa ord. Nej. Men kondomjävlar då och vad heter det? Pringlesrör. Så här. Gummin, vad kallar man dem? Ja. Alltså vi hade också Pringlesrör och kondom, rigida. Men till helt andra saker. Ja. Nej, jag vet inte. Helt andra saker. Man kan ju bygga bong. Det kan ju lite så här man fixar tips nu då. Ja. Om man vill bygga sig en härlig hashpipa, då kan man ta Pringlesrör och så tar man den här folien som är med. Ja. Så rullar man den till en strut, själva folien, och så gör man ett hål längst ner mot näst i sidan på Pringlesröret, ganska nära botten på den. Så kan man ha rökdonet i den här tratten liksom. Aha. Och så röker man i röret. Det ser inte alls suspekt ut. Nej, precis. Man kan liksom sitta på bussen här och läsa på sin Kindle. Det är så e-ciggen som finns nu som folk envisas med. Vadå, jag äter chips? Det är Pringles. Vadå, det är vanlig Pringles. Nej, men det är inte konstigt att folk hävdar att de så här, det här, de sitter på tunnelbanan och röker e-cigg. Ja. Och folk så här, men du... Har du sett det någon på riktigt? Nej, men jag har känner folk som har sett och så här, hört många som har stött på folk. Vid flera tillfällen på krogen och så här. Att men de sitter på tunnelbanan? Tunnelbanan och inomhus liksom. Och så säger de så här, nej men det är inte rökning, det är ju e-cigg. Ja. Men det kommer ut rök som man får i sig passivt då. Alltså poängen med hela här, liksom, inte röka på allmän plats är väl att folk inte ska få i sig det. Men inte rök. Det är väl inte vad du röker som är grejen. Men det... För då kommer jag ta in och elda sten på bussar och... och stå och inhalera. Men min farfar gjorde det här. Ja, fan, det var du får elda en e-sten helt enkelt. Ja, ja. Ångad sten. Nej, du får bränna gammal hemelektronik. Ja. Det är väl det alla får bli så. På bussen. Ja, men det är väl det som, det är väl vattenånga som kommer om där. Nej, det är inte det. Det är ju en massa nikotin som du andas ut också. Så att det är ju passiv rökning på dem. Nej. Jo. Jaha. Vad jag har förstått i alla fall. Skriv om du vet i gruppen. Ja, men det bästa var att jag hörde någon rolig... Känns som en blind ledare blind. Ett humorprogram. Jag kommer inte ihåg vad det var. Det var Simpsons eller Family Guy eller vad det var. Mm. Och de pratade om e-cigaretter och hur idiotiskt det är. Kolla vad cool jag är. Den lyser blå spetsen på den. Ja, det är ju väldigt idiotiskt. Det är ju liksom beviset någonstans för att det är idiotiskt med cigaretter överhuvudtaget. Att man tror att man är tuff. Man är så här, hur ska vi få dem lika tuffa som riktiga cigaretter var? De här e-ciggarna när man har suttit och diskuterat det. Ja. Hur ska man kunna känna sig cool? Hur ska vi tilltala den här målgruppen? Vi gör en blå liten spets som lyser när man suger. Ja. Det kommer folk gilla. Ja, då har man ju gjort sin målgrupp till idioter helt enkelt. Men det är man ju lite om man röker cigaretter också. Så. Ja, exakt. Så att man kanske, de kanske har något. De där e-cigs-människorna. Ja, exakt. Vad heter det innan vi träffades här idag? Vad kul att säga det! Jag var på fest i lördags. Mycket e-cigs-människor där. Då är man så här, okej. Ja, men är det hipster? Det är det inte längre. Nej, inte hipster. Det är väl folk som tror att de är amerikaner mer. Oh. Hörrni, innan vi träffades här idag, på vägen hit, så drog jag ett litet tweet. Använder mina sociala plattformar för att se vad folk vill att vi skulle kunna ta upp för någonting. Är det något vi hinner med och vi bör göra, tycker ni? Eller? Ja, absolut. Jag fick faktiskt en del svar. Mm, tala. Kanske för sent nu, men finns det några planer på att du och Erik ska spela in en svensk variant av filmen Gravity? Har ni sett den? Nej. Är det du och jag Sara som ska göra det? Nej, vad är det för film? Det var nog jag då. Men det är Sandra Bullock och... Speed.
Ja, det är Speed fast i rymden. Det är så marknadsförs. Nej, det är väl han, regissören som gjorde Children of Men som har gjort den här filmen också. Som, där hon glider iväg i rymden. Det är väl kort sagt, spoiler alert. Det är typ det enda som händer i filmen. Men har hon kul hon glider iväg i rymden? Ja, men det, jag tror det. Alltså, jag har ingen aning. Så att, en och en halv timme bara glider iväg. Det är det som är bra med rymden. Svaret är jag, alltså. Esig funkar ju i rymden, för att du behöver ingen syre för esig, va? Är det sant? Jag vet inte. Det borde ju funka ändå. Det är ju bara en vaporisator. Ja. Så det är Sandra Bullock med en esig i rymden. Ja, exakt. En lång reklamfilm bara. Inne i hennes rymddress. Den slutar med att det är väldigt synd om esiggen. Precis. Så schyssta köten. Det är bara blått sken i fjärran. Ja. Ja. Som plockar upp henne på Very Large Telescope i Chile, VLT. Ja, där är hon. Ja. Titta, de blått blinkade. Blossar en. Och en idag blossar Sandra. Det är lite läskigt med så här rymden att om någon kolla vippen i rymden, så susar man runt i omloppsbanan bara i 8000 år runt en planet liksom. Ja, man förruttnar inte, nej. Nej, men där man fryser väl. Det är ändå ett schysst sätt. Ja, men det är lite kul att och bara begrava folk och slänga dem. Jo, men just så här med